Nu. Fredag. Kommer ni ihåg gruppen med Uno Svenningsson? Fredag. Det är fredag. Eftermiddag. Behöver jag lite sympati faktiskt. Bollbussmässoafton. Skulle jag tillbringa med en väldigt god vän. Skulle titta på lite lågor. På säkert vis. Och på vägen dit där så stannade jag till vid en rondell och ställde mig liksom i kön då, för att det var 5, 6, 7 bilar framför mig. Precis bara stannar till 2 sekunder, 3 kanske. Står stilla där. Godan ro. Nyduschad och ja, fixad och inte de här arbetskläderna. Ingen adventsstock i bilen. Vad tror ni händer? Jo, precis. En stor, tung Mercedes utav senare modeller brakar rakt in i min Citroën Jumpy. Min nya Citroën Jumpy som jag inte haft mer än... Ja, jag har väl haft en kanske en och en halv månad igång nu. Med inredning och utrustning och alla verktyg och allt mellan himmel och jord. Pang blev det bara. Och där sprutar jag plasten omkring och allting är bucklet och allting är bubblet. Och dörrarna gick inte öppna där bak och känns riktigt tråkigt. Jag var på ett företag som heter Autoklinik idag, strax utanför Malmö, mellan Malmö och Arlöv. Så sa han, hur gammal är den bilen? Ja, så sa jag då hur gammal den var. Den är ju ganska ny. Och jaha, sa han. Jag tar och lånar dina nycklar. Och så kom han tillbaka efter en stund och sa han, ja du, vi fixar detta också. Annars är det ju så att nu är du inlösen, va? Och jag hade hela det här scenariot i huvudet. Ja. Ny bil igen. Och så ska inredningen i och så ska jag ha fixat detta och så ska jag ha fixat detta. Jag orkar inte, jag blir så trött. Men det ska tydligen lösa sig. Så bilen ska in den 20 denna månad. Och jag ska vara utan bil 3 veckor. Och det hade jag fått tag sen också när jag skiftade bilar. Då var jag också av med bil i 3 veckor ungefär. För den andra skulle då också ordnas till med gamla skador innan den såldes. Ja, hur som helst. Hur gick det med Greta? Har ni fixat detta? Tror ni att en vanlig 15-års flicka med det bokstavskombinationssystemet hon har och lite annat går och sätter sig utanför riksdagen bara så där helt plötsligt och säger att nu ska jag strejka för klimatet? Min övertygelse är på det bestämdaste, nej, det gör man inte. Även om de kan få en massa tics för sig så gör man inte detta. Och sen är det ju uppbackat utav mycket för att få igång någonting. Och jag har inte riktigt knäckt hela koden varför det ska vara så bra att Greta ger sig in i klimatfrågan. Vi vet ju att de största aktörerna, i alla fall i folkmängd och så vidare, Kina och Indien, de har väl ingen klimatsak där. Utan där ska det vara tvärtom, där ska ju byggas ofantligt många nya kolkraftverk. För att kolen bara ligger där och väntar och det finns kol, de säger det finns kol i 200 år till. Och den är lätt att lagra, den kräver ju liksom ingenting och det är bara in med, jag höll på att säga in med en pinne i brasan, men in med en kolhög i brasan. Det var så de drev Titanic också. De bara stod där och skyfflade kol hela tiden in i pannorna och hade fullt tryck, 21 knop. Mitt i natten och så gick det rakt in i ett isberg. Och så sjönk skitet.
Så det är väl frågan om Kina ska sänka alltihopa. De ska ju bygga ofantligt många nya kolkraftverk. Och jag har hört siffror på någonstans kring en 160, vad det nu är, nya flygplatser. Ja, nu var det ju med SAS, va? Men nu har de fått mer pengar, piloterna. Så nu kör SAS igen. Förhoppningsvis till att piloterna vill ha mer pengar. Det är ju det handlar om. Och mer pengar får ju också Göran Persson. Han blir ju nu styrelseordförande i Swedbank. Frågan är när han ska betala tillbaka de här 258 till 293 miljarder kronor som han rånade. Och han tog dem rakt ut ur pensionsfonderna. Så gav han det till bankerna. Och sen så håller bankerna på och tvättar pengar. Så det visslar om den. Men de kunde ju betala tillbaka de här. Så vi kunde få en hyfsad pension. Vi som är pensionärer. Även om jag är en arbetande pensionär så är jag ändå pensionär. Nej, det känns inte riktigt bra. Och Persson, han blir bara, han blir som en Burk Nivea Ultra. Ni vet, de här Ultra, det använder man när man är i fjällen, när man ska ut och skida. Har man Ultran, för den är ju ultra fet. Ja, det är ju så ungefär. Och hans gård är värd 55 miljoner. Och de säger att Löfven är god för 60. På tal om Löfven. Han har väl varit i skottgluggen nu riktigt under majtalen. Alltså de håller på och yttrar sig om det högerextrema. Socialdemokraterna yttrar sig om det högerextrema. Socialdemokraterna som har 100 år på sin agenda. Där de har minst 100 år. Där de har gjort riktigt illa mot sin egen befolkning och andra länders befolkning. Vi pratar om Rasbiologiska institutet. När de liksom ville ha rasmänniskor. Vi pratar om hur de har burit sig fruktansvärt illa åt mot samerna. Vi pratar om judepassen innan andra världskriget. Vi pratar om Tage Lander som tillskrev Nazityskland om detta. Tage som var överbefälhavare till alla de här koncentrationslägerna som fanns i Sverige, varav ett som låg i Tjörnarp som bara hade kvinnor. Plus att det var människor som satt fängslade också på olika av försvarets platser. Typ, det var till och med på Gotland så att folk i Visby där på försvarets plats. Nej, det känns väl inte riktigt bra, va? Och de har ju också hållit på med tvångssterilisering utav minst 63 000 svenskar. De har experimenterat med svenskar på Vipeholms sjukhus genom att de bara matat dem med socker för sen när trenderna trillade ut. Och de har också tvångssvält svenskar för att se när personen i fråga, den dör snabbast. Och detta var ju Nazityskland väldigt intresserad av. För att de kom inte ner i de dagarna som de hittade på Vipeholms sjukhus strax utanför Lund, va? Och Löfven, han gick ju med i partiet under ledning av Olof Palme. När de fortfarande tvångssteriliserade människor. Så vad är det de pratar om det högerextrema? Socialdemokraterna har idag långt samarbetsdigniteter med Muslimska brödraskapet till exempel. Muslimska brödraskapet fick i utbyte att Socialdemokraterna skulle få röster genom deras individer som fanns i deras nätverk. Tidigt. Och vi pratar redan om för 20 år sedan, va?
Så att de har en långt, långt, långt gående agenda med bland annat Muslimska brödraskapet, som också har en långt gående tidigare agenda med Nazityskland. De var alltså på, man kan säga, de var på träningsläger hos Nazityskland för att lära sig hur man likviderar kristen befolkning. Och detta är ju ingenting som jag sitter och hittar på här, utan det är ju klart och tydligt. Så vad Löfven är på jakt efter, det vet jag inte mer än att vi vet ju alla att han sänker hela Sverige. Ja, det var en fredag detta, och jag ska också, som jag funderade på, jag ska också nämna detta här med Jimmy Åkesson. Nu såg jag i någon lite sådär hastigt att han är lite låg, va? Ska man leda ett parti? Ska man leda ett parti som trots allt är väldigt stort, så måste man leda det partiet som en ledare. Va? Då ska man vara väldigt saklig. Man ska stå upp. Man ska inte låta sig tryckas ner utav någon. Och han är ju påläst, den här Jimmy Åkesson. Han har ju, som jag har talats gåva, va? Och då tycker jag inte att man ska bli störtad utav någon reporter. Den här Melo, va, som sitter på TV4 och om det här med Greta, va? Jag hade ju sagt att enligt mitt förmenande och vad jag har tagit del utav, så är det min absolut övertygelse, tills att motsatsen är bevisad, att Greta har en stor stab bakom sig som hjälper henne med detta. Och jag har fortfarande inte förstått vad meningen med det är egentligen, mer än att vi ska ha en massa ungdomar som skolkar för skolan och så vidare. På tal om batterier, jag har också sett cyklar som har tagit fyr, elcyklar. Det är väl roligt med det här med litium, va? Och kobolt som barnen i Kongo gräver efter nu. Är det klokt alltså? Och ska det vara miljövänligt? Och så säger de att elbilarna skitar ner något otroligt, för vi måste ha mycket energi. Vi måste ha mycket energi till att tillverka de här batterierna bland annat. Och var gör man batterierna? Ja, de gör man i Kina. Och vad eldar de i Kina? Kol! Där är det ingen grön el som de snackar om här. Här ska det vara grön el som ska då vara producerad av ja, något grönt. Vindkraft, solkraft, vattenkraft, vågkraft. Ja, vad kan vi mer hitta på för någonting? Snart kan vi väl ha någon... ja, vad ska vi göra? Ska vi sätta några... 100 000 människor på någon trampcyklar som de kan sitta och cykla och generera lite ström, eller vi ska hitta på någonting annat. Nu när bensinen är så fruktansvärt dyr. Alltså, jag tankade nu och det ligger där omkring 1200 kronor för att tanka min bil full, som nu ska stå på verkstad efter den 20. Så att jag får hoppas att de inte slangar den på verkstaden. För den är ju ganska full nu. Men vi får väl se, jag ska köra fram till den 20 och då kanske den blir lite tom. Men hur som helst, det är jättetrevligt att höra, eller läsa. Jag hör ju inte, men jättetrevligt att läsa alla de här inläggen och kommentarerna. Och vi ska hålla en god ton och vi ska behandla oss så som vi själv vill bli behandlade. Så länge inte motsatsen är bevisar att vi blir orättvist behandlade. Då får vi ju svara med samma mynt. Intressant. Jag hoppas att valet 2022, alltså 2022, att det valet förändrar mycket av det som vi ser idag. Och jag har sett också på de sociala plattformarna att det är det här med bensinupproret, att de tycker vi ska göra si och vi ska göra så. Men vi kan ju inte göra någonting egentligen.
Alltså, egentligen kan vi inte göra om vi inte ska ställa allting på sin spets. Och då är det risken att det blir som i Frankrike. Tredje man blir drabbad, eldas och det plundras och så vidare. För att inte tala om hur det är i Venezuela. Venezuela som har alltså världens största fyndigheter av olja. Det är sanslöst. Och så ser det ut som det gör. Alltså, det är helt galet. Det finns ingenting, jag såg något reportage från sjukhus, det finns ingenting, det finns inte vatten, det finns inte el, det finns inte mediciner, det finns ingenting. Allting är fullständig katastrof. I ett land som har så mycket olja, det skulle kunna blomstra. Det skulle blomstra hela landet om det hade skötts rätt. Men de här socialisterna, de är inte goda. Och jag har sett uttalanden från Margot Wallström så gör att jag nästan bara stänger öronen och stänger ögonen. Jag undrar om hon är riktigt vid sina sinnesfulla bruk eller så. Är det inte mer i den kolan där uppe än vad näsan är lång? Ja, det var lite en fredag. Ni kommer ihåg låten med fredag, va? Också. Lite låtar, det var roligt. En speciell röst han är Uden Svenning. Ha det gott, kära vänner. Kommentera, skriv. Gör hurrarop. Ni kan inte göra vågen. Det kan ju jag göra. Men ha en bra helg. Vi kommer tillbaka. Jag får ta mig en whisky ikväll. Efter allt så var jag bekymmer med bilen. Man ska ju anmäla den när det ska skrivas skadanmälan och man ska ut där och man ska fixa och sen åker rullgardinen ner. Ja, vi behöver den i 3 veckor, Lennart. 3 veckor utan bil. En bil som är fullmatad med allt i stort sett som jag behöver för att köra till kunderna och hjälpa mina kunder. Hur ska det nu gå igen? Åh, jag bara bävar. Men 2022! Hoppas det blir bra då. Ciao!